Ja, där står de och ser bekymrade ut. Robban och Putte. Ja, men ni ska se glada ut istället. Det är bekymmer. Vi är allvarliga bara när du är på besök. Ja, nu tar vi en så kallad akterdelsbesiktning. Akterspegeln. Och det har ingenting med koloskopi att göra. Eller ja, kan man... Koloskopi? Det är när man besiktigar akterdelen. Jaha, jag fick ju lära oss något nytt idag igen. Ja, eller... Ja. Nej, vi behöver inte gå in på detaljer där. Men det här är ju väldigt tjusigt. Det här är en kolkanister kallas det för. Och det är som så att när du parkerar en bensindriven bil så ger den ifrån sig bränsleånger. De bränsleångerna får man inte släppa ut i naturen. Så när bilen står parkerad så är det här kolfiltret som ackumulerar det här bensinångerna helt enkelt. Sen när du startar bilen när den kommer upp över en viss driftstemperatur i kylavvätskan, då börjar en liten magnetventil pulsa ut de här ångerna till motorn så motorn förbränner ångerna. Och således då tömmer det. Och original så satte den då utomhus, ute i det fria. Mm. Men det gör den inte nu längre av utrymningsskäl, så nu fick han bo här. Och då har vi bara tagit ventilationen för den och sen kört ner i botten där. Mm. Så det ska inte, i teorin i alla fall, bli någon bensinånger här inne. Och sen framför den så sitter lufttanken. Jajamän. Mm. Den har suttit där ett tag. Ja, och sen är det två anslutningar neråt som inte ens syns, men de sitter där bakom. Mm. Ja, där sitter de. Ja, och vilka var det då? Till... Det är ju till kolkanisterna bägge två, ja, precis. Men sen... Så det är till och från motorn egentligen. Sen har vi ju busat med dig. Nu, vad är det för bus nu då? Nej, men för några veckor sedan så gjorde vi ju den här hållaren för pumpen. Hållaren för elsystemet som faktiskt är ganska smart. Den måste upp hit. Den här går jacka ur så man kan mäcka med den ganska lätt. Precis, den tillbaka den lika lätt. Så sitter den där. Men sen här har vi gjort en sån här liten... Jag tror... Vad är den där svarta burken för någonting? Nej, det är en vakuumtank. Men om man tar bort vakuumtanken. Är du beredd? Ja, ja. Ett, två, tre! Vet du vem det är? Ja, jag kan bara gissa. Alltså, ja. Det är en gubbe, men när man ser på hur det ser ut där ovanpå, ja. Så det är ju helt klart. Ja, Martin har designat det helt själv. Ja, och vi tänkte såhär, ja. Att den är dold, så den sticker inte ögonen på folk, men du vet om det. Så varje gång du är här bak så kan du liksom tänka på... Ja, vi är jättesnygg streckgubbe. Alltså, jag ska erkänna det så här. Jag har ju sett den här lilla gubben som är ritad några gånger. Och det där tänkte jag skrev tut av någon annan, jag vet inte varför. Ja, ja, den påminner ju lite om det där. Ja, snyggt. Så har vi... Det ska vara en riktig mässarstjärna på gubben, fast det fallerar ju frisyren tyvärr. Nej, det duger inte. Ska vi ha den där så måste det vara frilla på. Nej, där är spillbiten från den. Så vi tejpar fast den. Ja, men strålande. Men, så bakdelen funktionsmässigt är ganska färdig med andra ord. Dragkrok och allting färdigt. Nu väntar vi på lyktorna. Baklyktorna gör de nytt kablage till i Knivsta där. Sen när det kopplas in så blir det nya kontaktstycken. Sen är det väl sånt här smått som ska bort. Den här skulle vi ha, det är centralåsmotorn från tankluckan original. Den där blir svår att få lås på. Mm. Så den här ska vi bara backa ur kablarna, stifta ur och ta bort. Sen är det väl inte egentligen mycket kvar här bak. Ja, förutom att slipa, kitta, foga, täta och sånt där. Mm. Konstruktionsmässigt skulle jag vilja påstå. Ja, det är om du vill ha gångjärnen. Tror inte det går att få dit fjädrarna så som de har setat original. Och då frågar de om du vill ha gaskolvar eller ingenting. Eller hake. Något som kan hålla luckan upp där. Jag skulle säga gaskolvar spontant. Annars i och för sig, man skulle kunna ha en pinne som man brukar ha på motor eller brukar ha på motorhuvar. Det kanske är enklare, men finns det något sätt att fästa gaskolvar, tror du? Sannolikt. Det som kan vara klurigt, det är ju liksom kraften i gaskolven kontra tyngden på luckan och geometrin hur det ska röra sig. Men man kanske kan titta på bilar med snarlika lösningar och provmontera lite. Jag satte faktiskt dem på skevan, men det är ju liksom en clamshell liksom, så att det är ju enklare. Mm. Det är ju bara flytta upp och ner tills man hittar rätt läge. Mm. Ja, men det kanske är något att titta på då. För originalfjädern, den gick som rakt in. Det finns inte utrymme. Nej. Där fjädern är kvar, men jag tror inte det får plats. Men ja, annars är luckan skulle bara vara skruva dit. Det har vi inte gjort, men det kan vi väl göra någon dag. Strålande.
Och sen så är det där gamla avgassystemet, men då kan jag ju avslöja nu att det kommer vi inte behöva. Nej, det var ju fantastiskt glädjande. Nu kommer de genierna på Ferritta att bygga ett nytt sånt här system bara till Mersan. Det kommer att låta så himla mycket godare. Och så är det dessutom då svensktillverkat och inte tysktillverkat, och det kan ju bara vara bra. Sen är det ju störtstjärnan som springer omkring på Ferritta-filmerna. Det är nästan väl med bara för att få träffa. Ja, det är ju Mikael som äger filmen, så att det är storartat. Det är entusiasm när han är igång. Men snyggt tycker jag på det hela taget. Då är det bara... jag får väl... Det är bara resten kvar. Ja. Då får jag åka då så att ni får jobba i fred. Ja, du är välkommen. Hej då, Putte. Hej då.